Alltså jag tycker verkligen inte om att såga saker, och, men den här gör det inte lätt för mig. Det här är bok nummer 113 i min lösenordning 2023. Grabben i graven bredvid, utav Katarina Mazetti. Vi får följa en kvinna som har blivit änka och som vid sin före detta mans grav träffar på en annan man som sitter och sörjer. Hon kommer från en högkulturell, intellektuell bakgrund. Han kommer från en bondfamilj, lever ut på landet, inte särskilt högintellektuell. Kvinnan tror jag tänker på sina egna äggstockar minst en gång i minuten. Mannen går, citat, dit kuken pekar, slutcitat. Jag tror att det enda som på något sätt försvarar den usla mansporträtteringen i den här boken är att kvinnoporträtteringen är också högst tveksam. Den är fylld av bisarra sexscener och metaforfest till höger och vänster. Jag kan bara be om ursäkt till alla andra böcker jag har gett en 1 av 5, att ni får samsas i samma kategori. Det här var uruselt om du frågar mig.